det är Kjell här. Kjell, kom. Alltså, nej, men jag hade ju ingen aning att öppna ett hotellrum. Då är man ju beredd på det värsta. Och han låg ju naken där i sängen. Det var ju så jag upplevde det på något sätt. Herregud. Du har redan gått och lagt dig. Ja. Du kan ta det med så. Men förspelet då? Det brukar man ju göra när man kommer in så här. Ja, nej, det får skita det. Det skiter i det eller då? Men det var en illusion tydligen, för han hade ju kläderna på sig under täcket. Och det tricket, det var jag inte beredd på faktiskt riktigt. Jag är för feg. Nej, det gör ingenting. Jag har inte heller. Nej, vad skönt. Men jag tänkte att du skulle gå på det tricket där nämligen, Kjell. Att jag skulle bli nervös eller? Nej, ja, men jag har varit med så mycket, jag har sett så mycket i mina dagar. Ja, men det är så. Ja. Men du Kjell, vi ska göra en liten grej tillsammans. För om jag inte skulle lura dig nu, då ska jag banna mig att få dig denna gången. Är det så? Ja. Jag kommer ringa upp en tjej nu som heter Andrea Bonde. Hallå, Odelberg. Hallå, Andrea. Hör du mig? Ja, jag hör dig. Ja, vad bra. Jag ligger här i en säng tillsammans med Kjell. Hallå. Okay. Kjell, ta ut ett antal föremål och lägg här. Mm, jag väljer själv. Du väljer själv vad du lägger ut. Det räcker det, eller ja? Det räcker. Så va? Så, ja, men det är okay. Vill du säga hur många föremål som kommer ur plånboken? Det måste ju ha gått någonting i atmosfären här, alltså något mentalt med tankar och siffror och grejer. Vill du säga vad detta är som Kjell pekar på? Han pekar på körkortet. Kan du säga vad detta är? Det är en sedel. En sedel, ja. Tänk efter fort vad det är för valör på den sedeln. Det är en hundralapp, ja. Det ligger en hundralapp till här. Kan du säga de två första siffrorna i serienumret på den hundralappen? Känn efter det här ordentligt. Det är 3-2. Kan du bara kolla det där? Serienumret. Nej, det stämmer ju. Det var den där. Den var hopvikt hundralapp. Jag tog ut den igår faktiskt på bankomat. Jag brukar faktiskt inte ha kontanter, men det hade jag det liksom. Och så de här siffrorna bara från Göteborg också. Det stör en lite grann. Göteborg. Då lägger vi på. Du kan hälsa den här otrevliga mannen. Säg hej då till Kjell. Hej då Kjell. Men jag vill ju veta färgen på mina kalsonger. Hallå. Så, det är för räcka där du. Ja, men jag kommer vara lite så här Jan Josefsson. Alltså, jag vill ju på det här. Jag vill ju avslöja det här på något sätt. Men jag redan nu känner jag att det är inte lätt alltså att göra det.